Välkommen till ännu ett rafflande avsnitt i vår serie om musikteori för körsångare. Idag ska vi ta upp så spännande begrepp som puls, takt, rytm, perioder, underdelningar, groove, timing. Ja, mycket att prata om, men det handlar på något sätt om rytm och det handlar om time, brukar man säga på engelska. To keep time, att hålla takten, och saker som på något sätt är relaterade till detta. Nästan all musik vi lyssnar på och framför har ju liksom ett bestämt tempo, eller ett beat, om man säger så, eller en puls. Och den här pulsen, den är ju som bara en massa händelser så här i tiden liksom. Ja, det är det som är pulsen. Nu fungerar ju vår hjärna och vår varseblivning så att vi gärna vill systematisera saker. Vi vill gärna hänföra information till någon slags helheter eller sedan tidigare kända storheter. Så därför så delar vi in det här jämna flödet av pulsslag i mindre enheter då, som vi kallar för takter. Till exempel så här då, att vi skulle kunna säga att den här låten bestämmer vi att den ska gå i 4/4 takt. Då blir det 4 slag per sån här takt, helt enkelt då. Och det här med takter, det hjälper oss liksom att organisera informationen som musiken förmedlar till oss, både som lyssnare och som utövare. Vi kan ägna oss åt musik som inte har några taktsträck, det finns sån musik också, men den blir lite svårare att ta till sig. Den blir svårare att spela för man har liksom inte så mycket att på något sätt hålla sig i. Kan också vara svårare som lyssnare kanske, för att det blir obestämt och vagt på något sätt över det hela. Men det finns musik, om vi tar till exempel gregoriansk körsång, så här mycket gammal kyrkosång, munkar och nunnor som sjunger in i sunt, så finns det i deras noter ofta inga taktsträck, utan det är liksom bara en puls, eller taktus som det kallas. En puls som finns där, men de fraser de sjunger, de kan svämma ut över olika antal taktslag. Så de är inte lika slaviskt bundna till att hålla sig inom de här gränserna som taktsträcken liksom utgör. Om man tar ett typexempel på vad en takt kan vara, så att säga. Så om vi tar en vanlig rytm som man hör ofta i latinamerikansk musik, till exempel den här då. Om vi sätter en puls till den så här, så kan man komma fram till att den här figuren som jag spelar, den här rytmen som jag spelar, för en rytm, den sträcker sig över 4 taktslag. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så det blir som en takt, det blir en betydelsebärande och begriplig helhet för vår hjärna och för vår upplevelse, kan man väl säga. Så det här jag spelade nu, det var då en rytm som kanske skulle se ut sådär någonting. Så det är en typisk rytm. En rytm är alltså en serie händelser som är relaterade till pulsen och som vanligtvis har någon form av taktindelning. Om vi inte kunde relatera till pulsen och om vi inte kunde relatera till takten på något sätt, så skulle man kanske uppleva det här som inte så svängigt egentligen. Om vi tar ett annat exempel, om jag spelar en sån här klockrytm som är vanlig västafrikansk musik, så skulle den vara den här. Och på ett sätt så är det som att den liksom inte betyder någonting om du inte får en puls att relatera till. Bara när jag spelar den, så kanske man inte upplever att det svänger så värst mycket egentligen. Men om jag lägger till puls med mitt fottramp, så kommer du känna att hej hå, nu börjar det svänga. Så här. Så där har vi det. Rytmen relaterad till pulsen. Nästan all musik vi ägnar oss åt går i 4/4 takt. Inte all, långt ifrån all.
Men det mesta är i fyrtakt. En, två, tre, fyra. Det är som på något sätt grundelementet i pop- och rockmusik, detta med en, två, tre, fyra. Och trummisar till exempel i rockmusik, de brukar ju spela en, två, tre, fyra, en, två, tre, fyra, en, två, tre, fyra, en, två, tre, fyra. Men liksom betoning på tvåan, fyran, en, två, tre, fyra, en, två, tre, fyra, sådär någonting. Så det är grunden i mycket av den musik vi ägnar oss åt. Men det är ju inte alltid fyrtakt i låten naturligtvis. De flesta vet ju att... vals till exempel. Kalla den änglamarken eller himla jorden om du vill. Jorden vi är det och lunden den gröna. Att det är tre takt. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. Tre takt och fyrtakt och lite olika varianter av dem är det vanligaste i den musik vi möter i åtminstone västeuropeisk och västerländsk, om man säger så, musik. Om jag sjunger en makedonsk folklåt för er, så går den i sjutakt så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Makedonsko devoce, dit gazarena. Vågradina nabrana, garpodarena. Sjutakt, liksom... riffet i Money med Pink Floyd. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Sjutakt har många lite mer så här experimentella pop- och rockband och fusionband och sådär liksom experimenterat med. Sjutakt förekommer, femtakt, någon sällsynt gång. Hur går det nu då? Superstar, den går i femtakt den låten. Men som sagt, återigen, oftast så är det fyrtakt som vi jobbar med. Okej, vi har takter. De här takterna, de kan underdelas på olika sätt. Vad menas? Jo, man har då fyra slag så här som grund. Så kan de här fyra slagen delas upp i åttondelar till exempel så här. Eller i sextondelar, det blir så här. Och det första var då åttondelsunderdelning, det här andra var sextondelsunderdelning. Eller varför inte en triolunderdelning? Har vi det? Så man kan liksom bryta ner de här pulslagen, taktslagen i mindre enheter i en slags rytmisk hierarki liksom. Och sen kan man sätta ihop takterna till lite större enheter. Vi har pratat om det ibland under repetitionen, att vi pratar om fraser i ett begrepp. När det liksom är en sammanhängande melodidel som känns som att ja, men det här hängde liksom ihop. Det kan vara fyra takter, det kan vara åtta takter, eller det kan vara två takter eller vad som helst. Fraser säger vi ibland. Ibland kallar man det för perioder istället. Så om man går tillbaka till den här latinamerikanska rytmen jag spelade i början. Så sträckte den sig över en takt. Så det var ju liksom en väldigt kort period då. Men om jag förändrar den lite grann så kan det bli en tvåtaktsperiod istället så här. Då vände och vred jag lite grann på rytmen och så blev det plötsligt en tvåtaktsfigur kan man säga. Vad har man nu för glädje av detta när man ska sjunga i kör? Jo, det finns en slags fysisk regel eller vad det nu är för någonting som säger ungefär så här, att två synkrona vågrörelser tillsammans bildar en större harmonisk helhet. Ja, det lät ju bra. Två eller flera icke-synkrona vågrörelser, de bildar kaos. Ja, snarare. Och det betyder då i praktiken att när vi sjunger någonting och inte är rätt tajmare så att säga, så kan det bli lite rörigt både för oss själva i kören och för den som ska lyssna på det. Och det har vi märkt, vi har ju stött på en del låtar som har ganska problematisk timing, där det är svåra
notvärden, det är svår rytm, och speciellt om magistern inte alltid är jättetydlig med vad han vill, så blir det inte alltid så lätt att följa med det här. Vi har jobbat ganska mycket med det här, vi blir bättre och bättre på det. Alla stämmer utsätts då och då för de här svårigheterna. Oavsett vilken stämma du än befinner dig, så har du säkert stött på det här i någon av våra låtar i alla fall, att det har liksom varit svårt att hänga med i tajmingen då. När man pratar om timing så brukar man prata om att man kan ligga liksom lite före pulsen, vilket håll det nu är, lite före pulsen eller lite efter pulsen, eller så att säga mitt i. Det finns lite utrikiska begrepp för det där. Om man ligger liksom mitt i och spelar på beatet eller sjunger på beatet, så kallas det för att spela in the pocket, säger de utrikes. Och ligger man lite före beatet, så kallas det att man spelar med eller sjunger med driv. Och det är tvärtom, att man ligger liksom lite bakom och försöker det finns nästan en bromsande effekt, det kallas då för att man spelar eller sjunger med häng. Driv och häng. Och ibland så kan det konstigt nog förekomma båda de här sakerna i samma låt, och till och med hos en och samma musiker, en trummis som är skicklig och vet vad hen pysslar med, kan liksom ha driv på ett ställe i cymbalen eller någonting, och häng i virveltrumman, eller tvärtom. Så. Och det är ju ganska avancerat. I kören så är det nog bäst om vi satsar på att vara in the pocket, som det heter, alltså att försöka ligga så exakt som möjligt, av det enkla skälet att vi är så många som ska försöka synkronisera våra aktiviteter, och blir det för många individuella variationer på det där, så blir det svårt att få det att låta bra, helt enkelt. Så det är bara om vi håller oss in the pocket. Jag tänkte bara säga någonting om groove också. Groove är ju ett vanligt fenomen man stöter på, framförallt då i pop och rock och därtill relaterad musik. Och jag försöker lista ut, hur ska man översätta ordet groove? Ja, det är inte så lätt. Jag försöker mig på någonting i stil med liksom svängkaraktär kanske, eller rytmisk energi och drivkraft i musiken. Men svängkaraktär till exempel, vi hör ju skillnad på en funklåt till exempel, och en rocklåt, och en reggae-låt, och en swinglåt, beroende på att det finns olika typer av groove i de här musikstilarna. Och groove, det kan liksom kännetecknas av då huruvida man spelar med häng eller med driv, eller om man nu har båda på samma gång, eller hur man liksom betonar de rytmiska underdelningarna i musiken. Så det här skulle kunna vara en enkel rockgroove då liksom. Som liksom är uppbyggd kring åttondelen egentligen. Pam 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 pam. Det här skulle kunna vara en annan typ av groove. Där finns tacka-tocko-tacka-tocko-tacka-tocko-tacka-tocko-tacka-tocko-tacka-tocko-tacka-tocko-tack. Underförstått kallas ibland för shuffle eller trollfeeling eller swingkänsla. Det kan finnas lite olika namn på det här, men tacka-tocko-tacka-tocko-tacka-tocko-tacka-tocko-tack. Sådär. Så, för att försöka summera detta då. Puls, det är helt enkelt tempot. Eller det här känslan vi har. Det är ju faktiskt så, för att jag har pratat om en gång, att människor lär vara det enda djur som liksom kan synkronisera sina rörelser, till exempel klappa i takt. De flesta människor, med några få undantag, för det finns de som inte klarar faktiskt. Och varför det är så, det tvistade lärde de faktiskt för fullt. Men i alla fall, de flesta människor behöver bara höra antingen två eller tre sådana här slag, för att sen själva kunna börja klappa ner liksom. Det är som att det finns inbyggt på den vänster i vår mänskliga konstitution att kunna förstå saker utifrån ett sånt här pulsperspektiv. Så pulsen var den lägsta enheten i tidsperspektivet i musiken. Pulsen, sen hade vi takterna då, som avdelar det här jämna flödet av pulslag och skapar enheter eller celler längs den här
tänkta tidsaxeln. Vi har rytmen där det händer saker inom de här olika enheterna. Inom pulsen och inom takten, där har vi rytmen. Vi pratade om underdelningar, att man kan fokusera på till exempel åttondelar eller sextondelar eller triolfeeling i en låt. Vi har pratat om groove och försökt definiera det som någon slags rytmisk drivkraft eller rytmisk karaktär eller någonting i den stilen. Vi har pratat om timing och att vi i körsång bör vara så samtidiga som möjligt, av det enkla skälet att det lätt blir kaos om för många kockar försöker koka olika soppa i samma kittel. Vad sa ni om den liknelsen? Det var ganska bra tycker jag själv. Just det, puls, takt, rytm, perioder, det var olika enheter, sammanhängande enheter av takter. Underdelning, groove, timing. Lite att fundera på och förhålla sig till. Men vi lämnar detta för nu. Tack för att du tittade. Så länge.